ska vi prata lite om bilar. Ferrari har upplevt en stark tillväxt trots lågkonjunkturen med ökande vinster och ett börsvärde som nu överstiger Volkswagens. Företaget invigde ganska nyligen en ny fabrik för eldrift i Maranello och siktar på att bli koldioxidneutrala till 2030. De har en produktion av cirka 14 000 bilar per år och en rörelsevinst på 1,4 miljoner kronor per bil. Det gör att Ferrari har en rörelsemarginal nära 30%. Jag hälsar välkommen till Hampus Engellau som är fordonsanalytiker på Handelsbanken. Är du biltokig, Hampus? Ja, det kanske är. Okay. Lite petrolhead. Ja. Även om jag gillar elbilar också. Bra. Ferrari redovisar en omsättning och ett resultat som är betydligt, eller högre i alla fall än väntat. Vad beror det på, säger du? Alltså, generellt sett så har ju, om man tittar köpkraftmässigt, så har ju bilar blivit ganska dyrt de senaste 2-3 åren. Ferrari specifikt då, har blivit ganska mycket dyrare än vad det varit historiskt. Jag tror att en genomsnitts-Ferrari kostar ungefär 4 miljoner. Tittar vi på resultatet speciellt då, så kan man säga att antalet sålda bilar är uppe ungefär strax under 3%, medan försäljningen är upp 16%. Och det som driver försäljningen och lönsamheten här är att man har en bra modellmix, det vill säga att man säljer mer dyrare Ferrari-modeller jämfört med vad man gjort tidigare som andel. Men också det att de här kundanpassningarna som man har då, som i vissa fall kommer ett tillägg på ungefär 15-20% till försäljningspriset, att man väljer en specifik färg, man lägger in extra utrustning och sådär. Den andelen har också varit större och det där driver försäljningen då, men framförallt lönsamhet. Generellt om vi kollar på bilförsäljningen så har den pekat milt neråt den senaste perioden. Vad är orsakerna bakom det? Ja, generellt sett, så om man tittar på totala bilförsäljningen så är den ju ner på grund av att konsumenterna har fått en svagare köpkraft på grund av höga ränteläget. Sen är det också så att den här bilindustrin har ju jobbat i motvind vad det gäller att få upp produktionstakten sedan coronaåren. Och lite då nedtryckt kan man ju säga då att när man väl börjar få upp produktionstakten och de här supply chain som börjar fungera bra, ja, då viker försäljningen på grund av att konsumenten inte är där riktigt ännu. Om vi kollar på fordonskoncernen Stellantis så har ju de också varnat om att flera märken kan komma att läggas ner, till exempel Maserati som kanske ändå nu tros skonas. Vad tror du om framtiden för Maserati och övriga bilar inom just Stellantis? Som lite bilfantast då, så vill jag verkligen hoppas att Maserati får fortleva. Det är ett legendariskt märke, väldigt nära Ferrari historiskt också. Det är först nu i årsskiftet här då som man har slutat motorsamarbetet eller V8 med Ferrari. Men alltså, tittar man på Maserati så är de ganska känsliga i den bemärkelsen att största marknaden är USA följt av Italien och Kina. Och i Kina så har det varit väldigt tuff konkurrens. Mycket kommer ju mycket så exklusiva elbilar som kommer som konkurrerar ganska i Maseratis segment. Och Maserati har ju wobblat lite grann vad det gäller att köra både el och konventionell drivlina på sina modeller. Och nu har man skjutit lite på framtiden då, full elektrifiering för 2027 eller sånt där. Samtidigt som att de två modellerna som ska sälja mycket då, framförallt Giplin då, den börjar bli gammal och även Quattroporten då också börjar bli gammal. Så att man är lite så här, lite emellan vad det gäller produktlanseringar, och den bilen som säljer bra, det är Grisalen som är den lilla subben då. Men man kan inte leva på en modell va? Så att jag tror att de är lite bakom vad det gäller modellbyten och sådär. Jag förstår, men om vi tänker att Maserati lades ner och med tanke på den historiken som du talar om, vad skulle det ge för signal till andra fordonskoncerner, säger du? Ja, nu är det så här, Maserati säljer, om man bortser då från i år där man har tappat försäljning med 50% under första halvåret, så säljer Maserati ungefär 23-25 000 bilar per år jämfört med Ferrari som säljer 14 000. Sen är ju Maserati långt ifrån så dyra som Ferrari. Så att det är klart att jag tror att Maserati måste göra en bra elkonvertering för att kunna behålla upp i premiepriser och sen så även då överleva
Samtidigt som man ser att konventionella drivmedel kommer att finnas kvar kanske lite längre. Skulle de försvinna? Ja, alltså, det sänder ju signaler lite grann att det räcker inte med att ha ett jättebra varumärke, för konkurrensen har ökat. Den är inte en rolig signal, ska man säga. Nej, nej. Du var inne på det tidigare, Ferrari, de ska ju snart lansera en elbil. Vad kommer det innebära för marknaden? Ja, det blir ju på något sätt. Nu har det varit mycket diskussion om vad det här kostar. Jag har fått siffror upp mot 6 miljoner, kanske över 6 miljoner. Så att, ja, det är ett naturligt steg tror jag. Det är också så här att elbilen är ju väldigt prestanda, har ju väldigt hög prestanda. Och många sådana här elfamiljebilar, då, utan att nämna varumärken, då, snabbare än många av de här viktiga sportbilarna. Ferrari måste gå extremt när man går på el då, och vara extremt prestanda. Har en extrem prestanda då för att kunna liksom renodla eller hålla sitt varumärke då som en väldigt snabb sportbil med exklusiv sportbil. Avslutningsvis, vad tror du, om det går att säga någonting generellt om utvecklingen framöver för hela lyxbilssegmentet, både med hybrider och elvarianter? Går att sia in i framtiden. Hampus, över till dig. Ja, men alltså så här, lyx. Det känns som att lyxbilsmarknaden blivit lite segmenterad. Alltså så här, Ferrari och de här extrema lyxbilsmarknaderna, det är ju liksom, jag brukar säga liksom att det är som en Hermès-väska och sen råkar vara en bil liksom. Det är en accessoar snarare. Det är liksom, jag vet, som de flesta Ferrari-ägarna, de har ju flera bilar. Och Ferrari är någonting som körs liksom 8 gånger per år. Jag tror att det kommer fortsätta vara viktigt. Samtidigt som att de som är lägre ner i värdekedjan, elen kan få det tuffare. Och där står ju mycket utmaningen från Kina på elbilssidan i den bemärkelsen att de kommer med väldigt konkurrenskraftiga produkter och utmanar således traditionella varumärken. Och då är det klart att det där kommer bli en utmaning framöver. Det gäller då nog att vara mer premie än tidigare kanske för att stå emot. Hampus Engellau, stort tack för att du var med idag. Tack så mycket.